heter Shiru. Ja, nyss gjorde jag American pizza. Och ja, så vi ska göra en YouTube-kanal som ska handla om vart vi kan se min och Sydneys egen koja. Kom. Jag ska visa er vart kojan ligger. Alltså, vi försökte göra en, men den ligger någonstans. Den är någonstans där. Jag är vår koja. Där. Titta där. Men man ser inte nu. Nej. För att vi efter. Vi har just precis kommit för att American pizza. Åh ja. Men så jättebra. Nu går vi och tittar. Jag drömde om det här. Göra det här. YouTube-kanal så... Åh, titta. Snö. Någon glömde sin jacka. Vi måste leta och leta. Ja. Det är typ någonstans där borta. Ni kan se det där vita och massor av plankor. Vi har gjort det där. Vi gjorde allt ordning. Jag vet inte, men nu är jag pruttig med det. Måste titta bara där. Vad hände? Jag såg någon. Hörrni, så ni vet. Konstiga nyheter, men nu ska vi titta på TV! Det finns mycket... Till och med. Mycket... Nu ska vi allt möjliga sen. Man måste gå igenom alltid. TV-ar, och kasta en del måste man kasta på. Länska bort också den skåpen. Om mina barn kammar, vi vill inte ha någonting där. Nej. De har egen dock. Ja. De ska bort allting. De har fin säng. Stora säng. Stora tv-er de har, Sydney Cindy. Oj. Tv-er de har, kan titta på. Movie kammar in dem ökar också. Sydney Cindy. Jättefin. Så tar fan soppa på honom. På dem. Sådär, TV-er då. Oj. För Sydney, Cindy. De har fått titta på movie. Boom. Ja. Därför jag tänkte att jag ska göra säng på hunden. Veckan solen går upp på malen. Där. Därifrån. Är det? Ja. Ah. Solen kommer inte in på morgonen. Nu har ni bara vilat att titta på TV lite. Så nu ska jag sitta. Titta. Vad är det här? Solen går upp där. Äckligt. Någon av er kanske lägger små pollen, men jag vet inte om det. Precis det här är pollen. Men titta. Den där hemliga dörren där är väldigt farlig. Så vi inte ska titta på den. Jag ska visa er runt vart. Ni kan gissa vart kojan är. Och vi ska också titta där borta vid... Där. Borta. Någonstans här. Är ni kan... Titta där. Det är... Någon...
Det var någonting. Kom försiktigt. Hon är helt utrotad barncancer. Där. Jag kan se. Det är konstigt. Vänta, vad gör du? Du tar inte min, Cindy. YouTube, du kan inte göra så. Hej då.